veckans gäst. Hon har gjort morgonradio, eftermiddagsradio, kommersiell radio och nu public service radio. Hon heter Titti Schultz som står och botaniserar i fruktkorgen här. Man får bara ta en frukt. Jag lägger tillbaka bananen. Ja, bra. Bananerna går alltid först också. Anledning. Det är matigast, dyrast. Ja. Vi har precis spelat in. Kändes det okej? Skitkul! Ja. Och vilken egotripp att få prata om sig själv en timme. Ja. Wow. Det är kanske lite för bra. Jag har ju sagt grejer till dig som jag inte har sagt till någon annan. Så. Vi kommer bland annat prata om det här med att gå från kommersiell radio till public service. Och kanske hur det är att gå från en inkomst på 2,4 miljoner som du tjänade förra året, Titti, till en lite mer modest public service-inkomst. Alltså, jag fattar inte hur du räknar. Har jag gjort av med 2,4 miljoner på ett år? Men jag kan avsäga att Titti äter inte bara blodpudding nu. Nej, utan också päron. Ja. Radiofabriken med Titti Schultz hör du från lördag där poddar finns. Jag borde lägga lite pengar på att gå till frissan, tror jag.